Och så är välkomna till söndagssoffan den 9 augusti har vi. Idag ska vi prata om flockimmunitet och om skolorna. Huvudtemat kommer vara skolorna, för skolorna ska snart öppna. Och vi har fått väldigt många tittarfrågor om skolan. Vi kommer inte att hinna svara på alla de frågorna, men vi kommer att återkomma till skolan i andra söndagsoffer också. Jag heter Jens Stilhoff Sörensen. Jag är den som är icke-medicinare här. Jag är historiker och samhällsvetare. Och med mig här så har jag Anders Jansson, som är fysiolog och överläkare och sysslar mycket med lungdiagnostik. Hjärtdiagnostik också. Hjärtdiagnostik, ja. Claudia Hansson som är epidemiolog. Och Cecilia Nåklia, ni har alla varit med i söndagssoffan tidigare, så ni är kända för många, men jag ska ändå presentera. Cecilia är också läkare och professor i medicinsk mikrobiell patogenes, vilket alla genast vet vad det är för någonting. Jag försöker förstå varför man blir sjuk av virus och bakterier. Jag tänkte vi ska börja prata lite grann om flockimmunitet, som är ett begrepp som har cirkulerat mycket, och det är ingenting som är någon officiell strategi eller så. Det har aldrig uttalats att det skulle vara någon officiell strategi från svensk sida, men det har ibland talats ganska mycket om när uppnår vi immunitet och vi måste uppnå någon slags flockimmunitet och så vidare. Så jag tänkte ändå att vi ska ta upp det begreppet och diskutera: vad är det för någonting och var kommer vi ifrån, och vad kan man säga om det? Och speciellt kanske nu i förhållande till när skolorna öppnar och semestrarna tar slut och samhället öppnar upp igen efter en svensk naturlig sommar, som alltid är en lockdown på i Sverige. Så vill du börja med det och säga någonting om det, Anders? Ja, det kan jag göra. Jag tänkte bara säga något väldigt kort om vad vi menar med alltså immunitet hos en enskild individ. Och det kommer att vara en förenklad version, men som ska duga som bakgrund för att diskutera flockimmunitet. Och då kan man säga att immunitet, själva ordet, betyder att man inte är mottaglig. Så att även om man utsätts för smitten så blir man inte infekterad. Det är liksom grunddefinitionen av ordet. Sen är verkligheten lite mer komplicerad. Men den vanliga mekanismen för att man blir som individ immun mot ett smittämne, det är ju att immunförsvaret har lärt sig att känna igen smittämnet genom att ha träffat på det tidigare. Och då kan immunförsvaret väldigt snabbt reagera och slå ner virus eller bakterier som man utsätts för, så att man inte får en infektion. Då. Och det är två mekanismer då som immunförsvaret kan lära sig av. Antingen då att man faktiskt får själva infektionen, blir sjuk i den, eller att man vaccinerar sig mot den. I båda fallen så lär sig immunförsvaret att känna igen viruset eller bakterier. Jag kommer bara säga virus i fortsättningen för att det ska gå lite fortare när man pratar covid. Men då är det så att det där med immunitet är ju inte helt... Man kan få olika grader av immunitet av olika sjukdomar, vilket gör det här besvärligare för att utveckla en flockimmunitetseffekt. För att vissa agen som mässling till exempel, där får man en väldigt stark immunitet. Man kan inte bli sjuk igen i mässlingen om man har haft den. Och är man vaccinerad enligt vaccinationsprogrammet, så är det också en väldigt lång... Alltså att man är immun under lång tid. Efter infektionen blir man ju livslångt immun. Medan dess att andra infektioner kan man ju bli smittad igen, men kanske inte lika sjuk. Kikhosta var ju så innan man vaccinerade, att man kunde bli infekterad igen, men blev inte lika sjuk. Så finns det ju liksom specialfall också, som HIV exempelvis, som attackerar själva immunförsvaret, vilket gör att man inte ens kan slå ner infektionen, utan man blir ju livslångt pågående infekterad utav den och ännu mindre immun. Och jag har inte hittat något vaccin mot HIV. Det varierar väldigt mycket för olika sjukdomar hur bra immunitet man får. Man kan också få en kortvarig immunitet, som till exempel vid vinterkräksjuka, att man mycket väl kan bli sjuk ett år senare eller så.
då måste vi diskutera då flockimmunitetsbegreppet. Vad ska det betyda? Jo, det beskriver en situation där även de individer som inte själva är immuna mot ett smittämne skyddas av att så många individer i deras omgivning är immuna. Att viruset inte har någon förutsättning att spridas i något stort utbrott. Utan att får man in smitta i det samhället där så många individer är immuna, så klingar den infektionen av sig själv. Och typexemplet på det är ju som i Sverige mässlingen. Där nästan alla vaccinerar sig mot mässlingen. Det innebär att även om vi får in 10 fall av mässling så kommer inte de att sprida sig effektivt i befolkningen, utan den kommer att klinga av. Det är det man menar med begreppet flockimmunitet. Man kan ju tänka sig extremfallet, det är ju att alla är immuna mot en sjukdom i befolkningen. Då kan ju viruset inte spridas alls. Eller andra extremfallet, att man får in en helt ny smitta som ingen är immun mot. Då kommer ju viruset att kunna ha förutsättning att smitta varje individ den träffar på. Och i alla stadier däremellan så kommer man få en olika grad av bromsande effekt. Men som sagt, själva begreppet handlar om att även individer som inte själva är immuna blir skyddade av alla andra runt omkring som är immuna. Sen tänkte jag säga en sak till, och det är att det har ju debatterats väldigt mycket fram och tillbaka huruvida vi kör en citat flockimmunitetsstrategi, slutcitat, eller inte. Och det är lite oegentligt, tycker jag. Man bollar mycket med ord. För att man kan säga att det finns två huvudstrategier mot att bekämpa covid. Och det ena är ju då suppression, när man verkligen försöker slå ner infektionen och mota den i grind så att så få som möjligt ska bli smittade. Och så hoppas man på att man får fram bättre behandlingsmetoder och förhoppningsvis ett vaccin. Så att man totalt sett får så få smittor som möjligt. Och en fördel med det är också att man under liksom hela det här förloppet då har väldigt lite smitta i samhället, vilket gör att man exempelvis kan återuppta en hel del samhällsfunktioner som normalt, och man kan låta riskpersoner röra sig ute utan att isolera sig. Den andra strategin kallas ju för mitigation. Och där har man ett helt annat mål. Där vill man i princip sprida den här infektionen genom befolkningen så snabbt man kan, för att alla, så att säga, att man ska uppnå en situation med flockimmunitet. Men det enda som begränsar den då, det är att man får se till att det inte går så snabbt att man slår ut samhällsfunktioner eller sjukvården blir överbelastad. Men det är liksom den enda gränsen, utan där försöker man snarast anpassa det så att det här ska gå så fort som möjligt så att man kan återgå till en normal samhällsform. Och jag tänkte bara att vi kanske ska diskutera lite grann bara varför vi inte tycker att den senare modellen är så bra vid just covid. Ja, alltså jag håller precis med dig, Anders, om precis vad du har diskuterat. Och det var ju faktiskt mässlingen man såg den här naturliga flockimmuniteten för första gången på 20-30-talet, där man såg att ju fler som blev infekterade, framförallt bland barn, då såg man att antalet infektioner gick ner. Och då började man ju studera det här och förstod att det är just den här då, hur många som blir smittade i en befolkning för att man ska kunna uppnå det här indirekta skyddet, att viruset inte längre har så mycket plats att infektera nya individer. Och det beror på, alltså när man uppnår den här flockimmuniteten, hur många som måste infekteras, den beror på hur smittsam en sjukdom är. Och det brukar man då beräkna utifrån de här R-talen som har diskuterats mycket i media, alltså hur många kan en individ smitta till. Och vad det gäller just mässling så är det extremt smittsamt, där vi har ett R-tal på kanske 17-18, alltså att en individ smittar 17-18 personer. Och då behöver man uppnå en väldigt hög nivå då av flockimmunitet för att kunna få det här skyddet, och den ligger på kanske 94%. Vilket betyder att det där kommer man inte upp till i en naturlig infektionssituation. De här virusen går inte så att de infekterar så många individer, utan man kommer inte upp i den flockimmunitet och kunde hålla ner infektionen för man kunde lägga till vaccinationen, precis som du pratade om.
Så det är ju ett lyckat exempel på när man har fått ett effektivt vaccin. Man har kunnat vaccinera en stor del av befolkningen. Jag menar, just mässlingen ingår ju i vaccinationsprogram i många länder. Men i de länder där man inte då är så pigg på att vaccinera, det är där vi ibland ser då genombrottsinfektioner när det här svajar ner till kanske 90% av befolkningen. Och då poppar små kluster upp, och det var något på Disneyland för ett tag sedan, och det har ju varit något utbrott i Tyskland och så vidare, och då blir man mer på alerten och börjar vaccinera igen, och sen får man bort det där. Så att det är ett lyckat exempel. Ett virus som vi har helt kunnat eliminera ifrån samhället är smittkoppor, och polio har varit ganska nära att man har uppnått det. Nu har vi lite utbrott fortfarande i Afrika, och det har man väl hyfsad koll och plan på vad man ska försöka vaccinera. Att man pratar om att man ska ändra det vaccin som man använder för att kunna få upp den här nivån igen då, av att tillräckligt många blir immuna så att viruset dör ut, kan man säga. Vad det gäller situationen för SARS-CoV-2 då och covid-19-sjukdomen, så sprids det ju här. Vi vet ju att det är smittsamt, men R-talet har tidigt beräknats till kanske 2,5. Och då får man en lägre andel individer som man då tror behöver bli infekterade för att uppnå flockimmunitet och få det här att lugna ner sig. Jag tycker dock att vi har faktiskt inget exempel på en naturlig flockimmunitet som har lugnat någon virusinfektion, utan då måste vi förlita oss till att en vaccination kan komma till vår hjälp, att vi får specifik immunitet genom vaccinationer och därigenom då får viruset att själv bromsa in. Vi har tidigare diskuterat i söndagssoffan, och vi har också sett diskussioner i media om att viruset ser ut att lugna ner sig när det kommer till en nivå på kanske 20% någonstans infekterade individer. Och det är klart att då undrar man ju varför viruset lugnar ner sig av sig själv, och det är någonting som vi har lärt oss nu under våren och sommaren. Och den kan nog bli väldigt viktig när man tittar på vart kommer den här epidemin att ta vägen. Och det kan vi inte riktigt idag bedöma. Och vi vet heller inte hur de vacciner som är under utveckling, det är 3 stycken nu som har kommit så långt, så att man gör större testningar hos en större population. Och där vi har sett att i apmodeller så har de lovande så att säga indikationer, för det är väldigt få djur som man har infekterat efter vaccination och sett att det skyddar mot sjukdom, men kanske inte hur mycket virus som produceras då till exempel i näsan hos de här aporna som har blivit vaccinerade och sen infekterade. Så att det finns många frågetecken kring det. Vi har sett ett ganska bra immunförsvar, men vad vi inte vet är hur länge de här antikropparna och T-cellerna som är olika sätt som immunförsvaret arbetar mot virusinfektionen, hur länge kommer de att kvarstå? Som vi nämnde kring mässlingsinfektionen, så den vaccination som man ger i barnåldern, den ser faktiskt ut att ge skydd i princip i hela livet. Ibland kan man behöva boosta på, vilket man gjorde när man fick det här utbrottet i Tyskland och även Frankrike för några år sedan. Men i övrigt så tänker man sig att den här immuniteten kvarstår. Så ser det inte alls ut att vara för det här viruset, och så har det inte heller varit för andra coronavirussläktingar. Där har man en ganska kortvarig immunitet, vilket betyder att man kan få en ny infektion igen efter en kort tid. Och det vi ser indikationer på för just SARS-CoV-2-viruset är att de antikroppar som bildas, att 30-40% har förlorat dem redan vid 2 månader. Och det är klart att då blir det här väldigt, väldigt knepigt på sikt, av att hur ska man kunna få en immunitet som både tillsammans med den naturliga immuniteten som kommer efter virusinfektionen och hjälp av vaccinationer, hur ska det hjälpa oss på sikt för att kontrollera viruset och då få det här att dö ut på något vis. Och där har vi inte tillräckligt mycket kunskap idag, utan det är forskning som pågår och studier som är både kring den naturliga immuniteten som vi får genom infektionen och de vaccinationsstudier som pågår nu, som kommer att lära oss mer om det. Men vart det tar vägen, det är väldigt, väldigt svårt att säga om idag, tycker jag. Men då betyder det egentligen att om man har fått, att det skulle kunna vara så att man har fått det här på våren, så kan man få det en gång till på hösten? Ja, vi har ju ett antal fallrapporter som har kommit nu, och de kom tidigt ifrån Kina och de kom sen ifrån Sydkorea, och då tänkte man att man kanske inte hade diagnostiserat viruset.
Men nu har man helt klart flera fallrapporter, inklusive läkare faktiskt, som har varit sjuka först och de har haft ett positivt test och sen har de under en 3 månaders period, ofta har det varit, uppvisat flera negativa test och sen blivit reinfekterade och faktiskt i flera av de här fallen blivit svårare sjuka den andra gången de blir infekterade. Och det är också ett observandum förstås, men hittills har vi inte sett en uppsjö av de här patienterna, utan det har varit enstaka fall och de har rapporterat på olika sätt både i media och i vetenskaplig litteratur. Så att de är fortfarande väldigt få, men vi har heller inte gått igenom den här infektionen under en lång tid och vi har heller inte hamnat i en situation där en stor del av populationen har blivit infekterad och sen kanske då en del av dem har tappat den här immuniteten. Så att ja, det är ett observandum och det skulle också tala för att en del kanske inte håller den här immuniteten på lång sikt, utan att det här är någonting som kan gå runt och att man kan åka på det här flera gånger. Jag bara tänkte att om man ska känna att situationen är helt hopplös så kan man kan ju vända lite på det också och säga att det verkar ju i alla fall inte vara en stor artikel inom de första 6 månaderna, så att säga, att man får reinfektion redan då, för det är ändå ganska få fallrapporter. Men det som är otäckt med det är ju att man, det kan ju tala för som sagt att det inte blir så långvarigt. Nej, och det är möjligt att det bara det är möjligt att det bara gäller en andel då, att de här som man har sett som är kanske 30-40% som har förlorat just antikroppssvaret efter 2 månader, men vi vet ju inte vad de har T-cellsvar, vi vet inte om de kan boostra på sin immunitet nästa vända, vi vet inte om det är bara anekdotiska fall som då rapporteras har blivit sämre andra gången de blir infekterade. Men som sagt, det är möjligt att de 70% som har kvar sina antikroppar under längre tid, att de har ett bättre skydd under längre tid, och det är vad vi hoppas på. I just want to add, there's also another argument against going actually for herd immunity, because it takes a long time. It's not a quick fix. It's not something which you, even if everything would be ideal, would be managed in 6 months. It might take a year or 2 or 3, and it's very unlikely in the present situation that herd immunity, even if one would go for it, would be faster than actually waiting for a vaccine. Because it takes a long time. Precis som du säger, och tidiga modelleringar på det här från England, då hade man räknat på att det skulle ta 11 år att uppnå flockimmunitet. Och det är klart att det inte är rimligt att hålla folk isolerade under så lång tid. Det andra problemet med flockimmunitet, om man kör infektionen genom befolkningen på det sättet utan att skydda alla till den bästa förmåga man har, det är ju att väldigt många människor i så fall kommer att dö. Därför att vi har en någonstans kanske 0,7-1% dödlighet av viruset, och den är ju väldigt olika i olika åldersgrupper. Men om alla skulle då, om smittan skulle ha släppts fritt, då handlar det om att väldigt många människor kommer att behöva sätta livet till för att vi ska komma dit, och vi vet heller inte om vi uppnår det. Så att det har ju vi ansett inte är en rimlig strategi, utan att det är någonting som man inte kan vänta på i dagsläget, utan man bör istället vänta på att utvärdera då både läkemedel och just de här olika vaccinationsstrategierna som pågår, för att se om det kan vara oss till hjälp. Jag ska ställa en lite provocerande fråga, för jag vet egentligen vad alla tycker här, men för tittarna. Barn, vi ska prata om skolorna också. Det sägs att barn, ibland sägs det, och det florerar mycket i media, så att barn inte blir smittade och blir inte så sjuka och så vidare. Och att därför så är det mindre riskfyllt med att det här sprids bland barn eller bland i skolorna. Då vill jag fråga även Claudia, Anders, Cecilia, alla. Vad tänker ni kring det här resonemanget som ibland finns? Ja, vem ska börja? Det här är ju frågor som har då kommit upp och cirkulerat mycket i media, och framförallt nu inför skolstarten. Nummer ett då får man ju försöka bena upp det här kring att hur är de här barnen mottagliga? Är barn generellt mottagliga för infektionen? Och där är svaret ja, det är de definitivt.
får de svår sjukdom? Nej, de får sällan svår sjukdom, tack och lov. Att de flesta får en mild infektion, men de kan också drabbas av svårare sjukdom. Och det har diskuterats, det här har också varit uppe i veckan, det hyperinflammatoriska tillståndet, Kawasaki-lik sjukdom, där man får svåra symptom ofta 4-6 veckor efter en covid-19-infektion eller sjuka. Och de barnen blir väldigt svårt sjuka och behöver sjukhusvård. Och en ganska aggressiv behandling har gjort att det har gått bra för de 50-tal barn som har drabbats av den här komplikationen hittills. Parallellt med det så har vi sett 32 barn hittills som har intensivvårdats och ett barn som man har kopplat till covid-19 som ska ha dött av infektionen. Och det är klart att det är inte så många, men svaret på frågan, kan man infekteras som barn? Ja, definitivt. Och när det har kommit fler och fler studier nu som visar att barnen är minst lika smittsamma, framförallt 10-19-åringar som andra åldersgrupper. Så det är ingen större skillnad, kanske till och med så att de är mera smittsamma i den åldern. Den studien som jag pratar om nu, den publicerades ifrån Sydkorea, och då hade man också tittat, ja, man har tittat på alla åldersgrupper, och det var indexfall då, så man har identifierat den som var smittsam eller sjuk och sen sett hur många hushållskontakter har man smittat viruset till jämfört med utanför hemmet. Och då ser man ju framförallt att det är inom hushållet, så det är där vi har den största smittspridningen. Men man såg att kanske 50% lägre smittsamhet var hos barn som var under 10 år. Samtidigt har det kommit andra studier som visar att de här små barnen kanske faktiskt har högre virusnivåer i näsan. Så att det är definitivt så att barnen kan infekteras. Det är definitivt så att de har höga virusnivåer i näsasvalg. De mindre barnen kanske smittar mindre. Vi har sett det i ett par olika studier, men det är klart det behöver konfirmeras av fler forskargrupper. Men ofta så går det bra. Det som är bekymmersamt är att vi ser att både hos barn och vuxna så finns det långtidskomplikationer där man får skador på lungor, hjärta, nervsystem, och hur många som drabbas av det är oklart idag. Och där är en annan aspekt på att vi tycker att man ska hålla det här nere och vara klok att försöka att inte få så stora utbrott i skolorna för att skydda så många barn som möjligt från infektion och även deras familjemedlemmar som kommer åka på det när de drar hem det här. Det finns ju jag kommer från Uppsala själv, och hemma vid så har man ju faktiskt gjort också, om man nu ska komma lite närmare än Sydkorea som den där studien på barns smittsamhet var gjort som du pratade om, så har man ju publicerat, det är visserligen sådana här testningar som man gjorde där folk själva har sökt sig till att testas med antikroppar, då, alltså antikroppstest. Men där man i Uppsala då såg att överlag så var 12% av de som testades hade genomgått infektionen. Medan dess att den högsta värdet var i gruppen 10-19 år, intressant nog, 10-20 år. Där jag tror att inemot 30% har jag för mig, 25-30%. Ja, 29% rapporterar man i läkartidningen, men om man tittar på regionen och allas data så var de 27,3%, så någonstans där, knappt 30%. Ja, och det är ju väldigt intressant, för det stämmer ju inte så bra att barn inte smittas, att man har högst antal smittade. Och Anders, där såg man ju också att hos de under 10 år så var det 19,5%. Så att det är väldigt stor andel av barnen som har fått infektionen. Och det är klart, den kommer ju någonstans ifrån. Och vad har barnen varit? Jo, de har varit i skolan. Ja, det kan ju inte gärna vara deras äldre släktingar som i lägre grad var smittade som har smittat ner alla dem, kan man resonera. Kanske är rätt. Anders, du hade också någon, vi pratade häromdagen om någon studie på en kardiologisk studie på det här med långvariga eller liksom kroniska skador som du nämnde. Vill du säga något om det? Ja, huruvida det är kroniska eller inte vet vi ju inte. Men det här var en studie på, jag tror att det var företrädesvis vuxna, men det är en tysk studie där man gick in i ett register och plockade fram 100 smitta, alltså som hade människor som man visste hade genomgått infektionen. Jag tror att det var pest när man hade påvisat virus under infektionen. Men det var en blandning av folk som hade varit lindrigt respektive svårt sjuka. Jag minns faktiskt inte om det också var folk som var helt asymptomatiska.
Men vad man hade gjort då, det var att man hade gjort en magnetkameraundersökning av hjärtat på de här individerna. Och de var gjorda mellan 2 och 3 månader efter att de här personerna var infekterade. Och dels såg man att 30% ungefär hade någon grad av R i hjärtmuskeln, att man fått R-bildningar. Men uppemot 6, någonstans kring, jag har dåligt sifferminne, men någonstans kring 65-70% någonting, kunde man fortfarande se tecken på att det var en svullnad i hjärtmuskeln. Alltså att det fortfarande finns en inflammation. Det behöver inte alls vara en pågående, det är troligt att det inte är en pågående infektion fortfarande. Men fortfarande så finns det en retning av immunförsvaret i hjärtmuskeln. Och det är väldigt anmärkningsvärt att man kan se det så långt efter, som 2-3 månader. Och sen vet vi ju inte om det här kommer att ge permanenta skador eller inte, om det kommer att spela någon roll för patienten så att de får nedsatt hjärtfunktion på sikt. Det vet vi inte. Men det talar ju ändå för att man bör vara väldigt försiktig med att smitta ner folk. Om så otroligt många som 60-70% får en sådan hjärtpåverkan som inte vet hur farlig den är. Nej, och det är precis samma sak man ser på lungförändringar. Mm. Att väldigt många av asymptomatiska, faktiskt en majoritet, uppvisar lungförändringar. De fångas sällan på lungfunktionstester, utan istället så har de svårt att sporta. Det är exercise intolerance, som vi säger, att de visar sig på att de inte riktigt orkar med att träna. Så att det vet vi inte heller vad det står för på sikt. Och samma sak har det kommit nu data på MR-undersökningar på hjärna, där man också ser att man har svullnader i flera olika områden som kanske skulle kunna förklara den kognitiva svikt som många beskriver, och framförallt minnesproblem som också många beskriver efter den här infektionen. Och tittar man på den förra SARS-epidemin så såg man att ungefär 30% av både barn och vuxna hade framförallt de här lungförändringarna, och de kvarstod efter 1 år, och det finns vissa uppföljningsstudier som har gjorts efter 15 år och där de här patienterna faktiskt fick de här kroniska skadorna. Så att det, även om vi tror att de flesta får en mild och många får också en asymptomatisk infektion av den akuta, så att säga, infektionen som cirkulerar just nu, så vill ju vi höja varningens finger för att vi faktiskt inte vet hur det här kommer att påverka både barn och vuxnas fysiska och mentala hälsa på sikt. Så att därför har vi tyckt att det är försiktighetsprincipen som borde råda, att man faktiskt inte vet, och därför så bör man göra det man kan för att begränsa smittans spridning i samhället. Så det låter inte som någonting man vill varken ha själv eller utsätta barn för? Nej, så säger vi här hemma. Det här vill vi inte. Jag tänkte bara prova en liknelse på er, om får se om ni tycker att den håller. Alltså, därför att, och jag tänker mig att flockimmunitet är ju liksom i sig en bra grej. Liksom. Den frågan om det går att uppnå med det här smittämnet och liksom till vilket pris och så vidare. Men jag menar, om man så att säga har som aktiv strategi att smitta igenom befolkningen snarare än att minimera antalet fall, vad man egentligen gör då, det är att man orsakar, alltså det är samma sak som att man skulle införa ett vaccinationsprogram med ett alldeles fruktansvärt vaccin, nämligen ett vaccin som dels dödar många människor. Att vi vet att det dödar många människor, som vi inte vet vad det har för långtidsbiverkningar. Vi har inte testat det i djurförsök. Vi har inte testat det på människor förut, någon gång i historien. Det är dessutom så att om man ska delta i det här vaccinationsprogrammet så är det slumpmässigt om man får vaccinet eller inte. Och det är dessutom så att man inte har någon kontroll över vilken dos utav det här smittämnet, alltså vaccinet som man ger. Det kan ju liksom, om vi tänker på det här med superspreaders versus vanliga spreaders, så kan det skilja 1 miljon gånger i vilken dos de utsöndrar till omgivningen. Det vill säga, jag har ingen aning om hur stor dos det här vaccinet jag får. Och jag kan ju säga att jag skulle personligen aldrig vilja gå in i en sån vaccinationsstudie om jag kunde slippa. Hur är det mer? Känns lockande. Skulle det klara de etiska riktlinjer. Nej, vi börjar där. Det skulle du aldrig göra. Jag kan minnas att jag har givit tillstånd för att delta i den här studien, inte min anhöriga heller. Nej, det har vi heller inte skrivit på något inform consent att delta i det här experimentet som pågår just nu. Jag kan berätta en liten anekdot.
vissa afrikanska länder har under perioder haft att man skulle betala för att komma ut ifrån dem. Så jag tror det var Angola som hade på flygplatsen att man skulle betala ett visst antal dollar. Eller så kunde man få en vaccination. Och så stod det en kille så vid ett sånt här litet bord och så här blodigt förkläde och så låg det någon sprutor. Och så skulle han liksom vaccinera dem. Eller så fick man betala för att slippa. Och de flesta valde att betala för att slippa för att komma därifrån. Så, Claudia, du hade... No, I just wanted to add, I still think that also one can keep schools open and still try to get the transmission as low as possible. If you look really at the example of Germany, you see that it is not a one side and the other side. We know how difficult it is for a society if the schools are not open, and it's also clear how difficult it is for children not to go to school. In Germany now, they really are eager to keep the transmission as low as possible. That's really the goal. So they have now very clear hygiene concepts in each of the schools. And it's, for example, as we know that there's a lot of clusters, cluster transmission, they try to limit the interaction, for example, between the classes. So they tell the students, so you keep in a class, so you go maybe at 8:15 into your class, and the next class goes at 8:20. So these are all things to that there's not so much interaction. So if there's a case in one group, it is not about closing the whole school. So some of the federal states have now started after this school holidays to wear a mask, which it is not clear how long they will use it. They will also do studies to see whether it's really reducing the spread and what it will do. But there is a very clear goal of really keeping the schools open, but keeping them safe and reducing transmission through schools and within schools really as low as possible. There is an ambition. And the ambition in the country is really clearly keep transmission as low as possible, as low as we can manage as a society. Seeing also the what it somehow costs, what it costs the society to do it, and also what is possible within this society and within the health system. And I just want to say also one thing which is often really not seen. They clearly believe that actually for the whole society and for the whole economy, it is best to have the transmission as low as possible. Claudia, I just want to summarize what you say in Swedish and to continue, because så bara för att summera vad du har sagt på svenska. Och vi kommer naturligt över på skolfrågan. Och det är exempel Tyskland där man verkligen vill hålla smittan nere, men man väljer ändå att hålla skolorna öppna. Men man har vissa specifika åtgärder för att hålla smittan nere. Och det ena är munskydd. Och det andra är att om man upptäcker smitta på något ställe så stänger man ner den sektionen. Men bara en klass. En klass, ja. Upptäcker man ett fall i en klass så stänger man ner klassen och isolerar tillfället, har karantän för att stoppa klustersmitta. Så man försöker direkt slå ner på när man upptäcker de här fallen. Och det kräver ju att man har en väldigt frikostig testning och att man kan följa upp de här smittkontakterna. Och det är så som många länder planerar att göra nu inför skolstarten i höst. Yeah. Att man ska ha väldigt frikostig testning och man följer upp och smittspårar och karantänsätter kring sådana här smittutbrott. Därför att man vill hålla smittan nere. Problemet i Sverige är att vi inte riktigt har haft den synen att vi ska hålla nere den smittan till varje pris och faktiskt försöka begränsa det här, utan att vi lite mer har försökt att hålla smitttakten låg men inte på en minimal nivå. Det har inte faktiskt varit
It's also much more efficient, the testing. So the testing costs the society only 40 euros, that's 400 crowns. Yeah, so it's much cheaper, and it's a societal cost. So it's not about somebody getting it cheaper or more expensive, because there's much more economy of scale, there's much more efficiency in the system with the testing. Varför är testningen billigare i Tyskland? Varför är den så dyr? Because they managed to get it really in an efficient way done by the laboratories. They have worked to make it, to scale it up very early, already in March, and to make it as cheap as possible. So it's a difference of 1 to 4 and 1 to 5, which gives Germany much more possibilities. So it will cost them as a state much less if they, for example, say we test all teachers every 2-3 weeks. Yeah. That would cost the state much less than it would cost the state in Sweden, because the testing is so much more expensive. And that's, I mean, that is a very important issue. Claudia, det så tycker jag en viktig sak som inte översatte av det Claudia sa är ju att det finns ett antal väldigt enkla åtgärder man kan göra i skolorna för att hindra smittspridningen utan att stänga dem. Och det är ju exempelvis då att man förskjuter rasterna, för man vill ju helt enkelt att varje klass ska egentligen bara umgås med klassen och inte med folk från andra klasser. Och då kan man ju stänga in smittan, och det är sådana enkla åtgärder som att förskjuta raster och att man inte har lunchrast samtidigt som alla andra, och när man har det så sitter man klassvis och man kanske har öppna fönster etc. Så enkla och billiga åtgärder som man kan göra för att minska smittan. Att alla träffar färre människor helt enkelt, att man inför olika barriärer. Ja, och att man då får man in smittan så räcker det med att man stänger av en, alltså att man isolerar en klass, inte en hel skola med tusentals elever, vilket ju blir problematiskt. Men hur ska vi veta det nu om vi inte ska testa dem som är under 16 år? Det blir svårt. Men okej. Men jag tycker, för en kommentar till som egentligen är både med barn och vuxna att göra, men att om vi pratar, jag sa det att jag tycker alltså flockimmunitet hatar vi nästan alla själva ordet. Jag tycker också att det blir förvirrande när man pratar om en flockimmunitetsstrategi. Utan jag tycker det är mycket bättre att man inte blandar bort orden, utan man säger att det finns två sorters strategier. Suppression, där man, som Claudia pratar om, försöker, som i Tyskland, minska smittspridningen så mycket som är rimligt möjligt. Eller den där man så att säga vill ha en smittspridning fast något bromsad. För att om man tänker på det så är det, blir det ju, om man tänker sig att Sverige skulle sägas ha en suppression-strategi, då blir det obegripligt varför man till exempel inte isolerar alltså de som bor i samma hushåll som ett fall. Det blir obegripligt varför man inte rekommenderar munskydd när det finns vetenskapligt underlag för det. Och det blir obegripligt att man inte har satsat stenhårt på provtagning och smittspårning. För mig i alla fall. Så för mig är det uppenbart att oavsett vad vi säger så är det inte en suppressionstaktik vi har använt oss av hittills, utan snarare en mitigation. Det är väl också intressant att det fortfarande spekuleras i vad är egentligen den svenska strategin. Och att måste man gissa sig framåt. Ja, så vid ett tillfälle i Aktuellt så, i våras så sa ju Tegnell när han fick frågan om hur man skulle tänka när Storbritannien valde väg. De började ju med en mitigation strategi och gick över till en suppression, dock för sent, så att de fick en stor smittspridning. Men då var Tegnells budskap att det finns bara en strategi, och det är att bromsa. Och det är det alla gör. Och det är ju helt enkelt inte sant. Det är uppenbart att taktiken skiljer mellan, och åtgärderna skiljer mellan oss och de flesta andra länder. Yeah. So, but you can have the mitigation, you can aim at as little as possible, or somehow an acceptable level, or something which is in the middle. So, or you go really to elimination, like some countries are going. So, I think there are big differences between this. So, how much energy you actually put in, and what you really want to achieve. Mm. Yeah, and these nuances we haven't talked about it. It's not really discussed. For me, it's also actually a point.
I believe one actually has to find something also within the European Union. It cannot be that one country is going this way, one country is going that way. We have seen it in summer how big problem this is with the traveling. Mm. Oh, det är också, men om man tänker på de länder som har satsat stenhårt på att till och med försöka få bort smittan helt, som Nya Zeeland eller Taiwan eller så. De drabbas ju hårt av att vi inte sköter oss om folk från västvärlden åker dit, och det riskerar de ju att smitta ner dem. Liksom. Det blir svårare för dem eftersom vi inte sköter oss. De har precis firat 100 dagar utan ny smittspridning på Nya Zeeland, men det kan komma in utifrån. Men okej, jag tänkte fråga. It's an island. It's easier. Yeah. We also have no malaria anymore in Zanzibar. That's an island in front of Tanzania. So it's more easy. Yeah. Mm. So we can go within Europe to as low as possible. Mm. Jag tänkte fråga, skolorna öppnar i Sverige om mindre än 2 veckor. Och det är lite olika på olika ställen, men de öppnar ganska snart. Jag tänkte bara fråga er lite olika scenarier. Det första scenariet är, vilka åtgärder skulle vi behöva göra för att kunna känna oss säkra i det ideala fallet? Va? Om vi får ha en önskelista för att skydda barnen. De flesta brukar vara bekymrade. Janir Barjam, som är känd pandemiforskare, han har sagt att de flesta är rädda för att skicka sina barn ensamma till busshållplatsen, eller man låter inte barnen äta vilka svampar som helst som de hittar i skogen. Va? Men här så måste man skicka barnen till skolan som kan vara en riskzon, eller som vi måste betrakta som en riskzon mitt i en pandemi. Vilka åtgärder skulle vi behöva göra för att ha skolorna öppna? Jag släpper ordet fritt. Ja, jag tycker att det viktigaste från början är att inte öppna allt på en gång. Vi såg ett olyckligt exempel från Israel i mitten på maj. Där hade man en väldigt bra kontroll på smittspridningen och väldigt få fall, väldigt få dödsfall. Och helt plötsligt då man hade haft stängda skolor så öppnade man de här skolorna 17 maj. Man öppnade även kaféer och restauranger, så det var inte bara skolorna. Men redan en vecka efter den här skolöppningen så hade man väldigt många infekterade barn. Och det var framförallt barn, och det har fortsatt upp. Nu ligger fallen någonstans mellan 1700 och 2000 fall per dag, från att ha haft det här under väldigt god kontroll. Och de flesta, det är nästan 50% i alla fall, som har rapporterats vara skolungdomar. Så att det tog fart och fäste väldigt snabbt just bland skolungdomarna, och man öppnade för abrupt och för snabbt. Så det första jag tycker man ska göra är att inte öppna alla skolor samtidigt. Jag tycker att det är väldigt olyckligt om både gymnasieskolorna, högskolor och universitet ska öppna samtidigt som vanliga skolan då, som var öppen under våren, öppnar på en gång. Därför att då blir det för många kontaktytor på för många olika åldersgrupper, där vi har försökt att hålla undan då smittan, även om vi ser att den har kommit in bland både 10-19-åringar och 20-29-åringar också, som innehåller många universitetsstudenter. Så att nummer ett, inte öppna allting samtidigt. Nummer två, vara väldigt försiktig från början. Och vi har redan tagit upp frågan om munskydd. Det är ett väldigt enkelt, billigt alternativ som vi vet har en begränsning på smittan. Och det är många länder som inför det nu, och jag tycker att vi har fått en andra chans här nu under sommaren. Vi såg att antalet fall gick ner väldigt abrupt faktiskt efter skolorna tog sommarlov. Så vi såg att midsommarhelgen, där gick fallen ner från ungefär 1200-1300 till 250-300, och det gjorde det på ungefär 10 dagar. Och det är klart att man bekymrar sig då för om man öppnar både grundskolan samtidigt som universiteten och gymnasierna ska slå upp sina dörrar. Då tror jag att antalet fall kommer att gå upp ganska snabbt. Jag tror att det vore en bättre idé då att vi begränsar öppningstakten, att man gör under kontrollerade former. Och det kan man dels göra då genom att man försöker att minska på kontakterna i skolan,
Anders har redan nämnt några exempel. Försöka hålla fönstren öppet så mycket som möjligt. Ha all idrott utomhus. Ha klassvis undervisning år 6-9 i grundskolan. Har väldigt många olika kontakter. De har till exempel B- och C-språk. Till exempel tyska, engelska, franska med olika grupper. De har hemkunskap, musik och bild i olika grupper. Vilket betyder att kontaktytan för en elev är ofta mellan 120-150 elever under en vecka. Och det är ju betydligt mycket mer än en folksamling på 50 personer. Dessutom går man genom matsalen, samtliga elever på en skola under en dag, och där träffar man alldeles på tok för många personer. Så att jag tycker att man skulle äta i klassrummen, man ska hålla sig till hemklassen så mycket som möjligt, vi ska ha på munskydd i skolan hos lärare och skolpersonal, och gärna öppna som sagt i långsam takt, att låta gymnasierna vänta. Ska man öppna dem så tycker jag till exempel att man kunde öppna för förstaårsstudenterna först. Så att de får komma tillbaka först och så ser man om det funkar. Då kan man då bjuda in år 2, år 3. Och som sagt vara väldigt generös med provtagning. Och idag så är det många skolor som väljer att inte informera om det är något barn som är smittat. Det där har tagits upp på juridisk nivå, och det vi har hört ifrån juristerna på Skolverket är att man får meddela men man behöver inte. Men jag tror att det är väldigt många föräldrar som vill veta om det är någon som är infekterad, förstås inte namngiven. Det gör vi inte. Hur är det med munskydd på barn, Cecilia? Ska barnen i skolklassen också ha munskydd på sig? Ja, klarar man det när man är 8-9-10-åringar? Det klarar de. Absolut. Man kan göra något i andra länder, så det klarar svenska barn också. Det är många länder där de har det. Barnen har munskydd. Ja, i Kina öppnade ju alla skolor med munskydd. Så att, och i Asien är man ju mycket mer van att använda munskydd. Så det är inget problem. Utan det är här vi tycker att det är både stigmatiserande och det verkar krångligt. Och myndigheten har kommit med varningar och sagt att det kan vara farligare att använda munskydd. Och det finns det absolut inga evidens för idag. Man har sagt att man pillar sig mer i ansiktet och det är jättedåligt. Och man har en falsk säkerhet, som man håller inte avstånd, och det där är inte sant, utan om man faktiskt har studerat det där genom att sätta små detektorer på personer och se hur mycket de rör sig eller kolla med deras mobiltelefoner och samtidigt filmat hur många gånger tar man sig i ansiktet, och det kan jag säga att det är betydligt mycket mindre om du har munskyddet på plats. Och man ser också att folk håller avstånd. Och jag kan säga, själv när jag går och handlar så har jag munskydd på mig. Och jag ser ju hur folk viker av när de ser mig. För de tror ju att jag är sjuk. Jag har munskydd på mig för att skydda andra och skydda mig själv. Det finns många länder där barn har, det är inte bara Asien, även i Vitryssland så har barnen på sig munskydd i skolan. Och de behöver inte gå i skolan om föräldrarna vill hålla dem hemma. För man har läroplikt snarare än skolplikt. Så, och det är många länder som har det, att har du ett barn är du i riskgrupp eller barnen är i riskgrupp, så har man ersatts, eller man har helt enkelt en läroplikt där barnen får lov att lära sig hemma och sen komma till skolan vid vissa tidpunkter och sitta själv i ett rum och göra proven, va? Men barnen behöver inte vara i skolan, och det betyder att bara kanske 30-40% i vissa regioner där är i skolan. Och det reser ju också ut klassrummen. Man kan också tänka sig att man har undervisning varannan dag i skolan. Österrike har gjort så att hälften av klassen är en dag och nästa dag roterar man till den andra klassen. Men precis det du tar upp är en väldigt viktig fråga, för det är många som hör av sig till oss som är livrädda därför att de har med barn, syskon eller föräldrar i riskgrupp och är jätterädda för den här smittan och hållit sig isolerade, hållit barnen hemma och då blivit anmält till sociala myndigheter och fått hot om att de ska betala vite, och jag hörde någon siffra här på att det är 10 000 kronor i månaden för 3 ungar om man har dem i skolan och inte skickar det. Det skiljer sig från... Ja, jag tror att det är lite olika här och där. Ja. Men det är en väldigt viktig fråga, därför att det här är ju människor som inte vill jäklas med någon. De är verkligen rädda och oroliga för att bli sjuka, och precis som du säger, man kan ha lärplikt istället för skolplikt för den här typen av familjer. Så att här är det ju frågan om gäller skolplikten högst, och det har man ju dragit slutsatsen att den gör, och då har man ifrågasatt vad gäller föräldrabalken då och vad gäller andra lagar, att man anser att det här är inte säkert, för att det är många föräldrar som anser att skolan inte kan
ge en säker skolgång för barnet därför att man är rädd för smittan och att man inte gör tillräckligt i Sverige för att hålla ner den. Och det är en adekvat kommentar. Men då har vi ett antal konkreta förslag för idealtillståndet. Det är ersätt skolplikten med läroplikt så att de som befinner sig i riskgrupper, om de kan ombesörja det, får lov att hålla barnen hemma. Mm. Då kan man ha prov för dem ibland och så vidare. Men det, och det läser också ut klassrummen. Ett annat förslag är munskydd på alla. Enkelt, billigt, viktigt. Evidens för att det funkar, inga evidens för att det är dåligt. Och du får demonstrera lite senare hur man faktiskt sätter på ett munskydd. För det verkar oerhört svårt och komplicerat. Mm. Och speciellt för svenskar. Men det ska du visa sen kanske. Ja, jag får hämta några. Ja, så munskydd. Mindre kontaktytor mellan klasserna. Det vill säga att mycket undervisning som sker klassvis. Där man inte blandar för mycket klasser. Måltider intas klassvis. Antingen i klassrummet eller att man har någon plats där de kan gå och äta. Och god ventilation. Naturlig ventilation. Inte aircondition. Inte aircondition och inte intern ventilation. Och gympa utomhus. Ja, gymnastik utomhus. Och så god vädring. Mm. Det är svårt beroende på var man befinner sig. Kiruna eller Skåne. Ja, och det här är ju inga åtgärder som vi säger ska vara för evigt. Och så säger man att när vi föreslår såna här strategier så säger man så här, ja men vi är gnällspikar och alarmister och säger att nu har vi ju ingen smitta och den är så låg. Ja, den är inte jättelåg men den har gått ner väldigt, väldigt mycket om man då jämför med andra länder. Man tycker att det är katastrofalt med 112 i Danmark och vi hade 211 samma dag i Sverige och det är på samma nivå eftersom de har en mindre befolkning. Men det är klart att det vi oroar för är ju när vi öppnar skolorna och istället för att vänta och se vad som händer då, faktiskt ta chansen, den andra chans vi får att hålla det här under kontroll och skydda så många barn och skolpersonal och deras familjer som möjligt. En sak till, testing, spårning, testing, isolering. Så utöver de här, utöver glesare klassrum, läroplikt istället för skolplikt, munskydd på alla, gympa utomhus, god ventilation, så måste man ha testning, spårning och karantän, alltså isolering av de personer som har varit i kontakt med eller har bekräftats eller misstänkts smittade. Ja, och här stöter vi upp på patrull för Sverige eftersom vi nummer ett nu säger att vi begränsar testningen för barn och ungdomar under 16 år. Det är oklart för mig varför man har gjort så. Men det är så det ser ut i de flesta regionerna tror jag idag. Man har svårt att få testning och det är klart att då kan vi inte följa upp de här. Sen har vi också diskuterat i söndagssoffan tidigare att hur ska smittspårning ske? Idag får man ett provsvar och sen så ska man då ringa runt själv och det är inte någonting som stöds av svensk lagstiftning utan här är det smittskyddsläkaren och den behandlar. Det måste vara professionell ansvar för det. Mm. Och sen är det då att vi anser att man ska hålla hemma och det är många andra länder som gör så att familjen ska vara i karantän när någon är sjuk i familjen eftersom det här är några som är de mest utsatta, det är där vi ser att vi har mest smittöverföring och det är klart att om de går ut och om de är asymptomatiska, kanske till och med superspridare så kan de smitta det här vidare utan att ha en aning om det. Om vi får på de här personerna munskydd blir det en annan sak också. Därför där ser vi att vi får ner smittrisken kanske till och med till 90% om både sender and receiver, alltså både den som skulle kunna smitta någon och den som kan bli smittad kan minska då risken för att få viruset. Så att det här är bara en win-win-situation för alla och även om vi har en god situation i Sverige nu så tycker vi att man ska ta då tillfället i akt att göra de här ytterligare begränsande åtgärderna för att faktiskt få det här under kontroll och kunna harmonisera med våra andra nordiska länder och andra EU med
EU-länder för att vi ska ha en samsyn kring de här frågorna, att vi ska kunna agera gemensamt enligt gemensamma strategier. Just nu är vi väldigt ensamma. Och sen en sak till som Claudia nämnde i Tyskland, att om man testar, man måste ha en regelbunden testning. Det här är idealtillståndet fortfarande. Frikostig och regelbunden. Frikostig, ja. Regelbunden testning. Och upptäcker man ett fall i en klass, som Claudia nämnde att man gör i Tyskland, så stänger man den här klassen för att hindra klustersmitta. Eller för att stoppa det. So first of all, to understand Germany, the one issue is we have a federal system. We have really differences in the different states. Yeah, and that is also because they have a very different transmission. Mm. So, and there are some countries, some of the states now really going towards free testing, something every 2 weeks, and really recognizing the cluster spreading. So the idea is to, if there is any hint for a spreading in a cluster, then really to shut this down in a very selective way. And then actually they are discussing if one should go away from the 2 weeks isolation or quarantining of those who had contacts, and actually to say probably they would be positive within 5 days. Yeah, and then they actually, if they are not positive in 5 days, maybe they can go back. That is, I think, what we could test now in the autumn, to go away actually to this long quarantining, which might be a problem for the economy, and maybe that we don't need. Yeah, but it's still better to isolate and keep people home for a long time than not to do this at all. Jag ska bara summera lite på svenska. Claudia säger att det är olika delstater, 16 olika delstater i Tyskland, och smittspridningen ser olika ut i olika delstater, så där har man olika åtgärder beroende på var, om smittan är hög eller inte. Och det är egentligen en partiell nedstängning. Det är egentligen samma som man gjorde i Sydkorea. Ser man att det blossar upp någonstans, då kör man en slags nedstängning där och isolerar och spårar. Norge är väldigt effektiva på det nu också. Mm. Norge också, ja. Och tyskarna fixar det där. Frågan är om Sverige skulle kunna klara av att ha samma. Det är klart att vi gör, och särskilt när vi har fått ner smittan till den nivå som det är nu. Det var ju halvt ogörbart som situationen såg ut i april. Men just nu så har vi fått ner de här smitttalen, och vi kan diskutera senare om varför vi tror det är så och var man tror att det här kan ta vägen. Jag kan säga att jag var ju förfärad tidigt under epidemin, sa att vi får ju lära oss efter resans gång att de strategier som vi då rekommenderade från svensk myndighetshåll och vad man gjorde då för halvdan nedstängning kan vi inte kalla det, men att man verkligen försökte begränsa sociala kontakter och få in social distansering i många olika sammanhang, att det hjälpte oss väldigt mycket och kanske mer än vad vi hade kunnat förväntat oss. Och sen såg vi att epidemin utvecklades på ett helt annat sätt än det vi hade förutspått om det här viruset hade kunnat gått bärsärkagång, alltså där vi inte har något skydd. Och det har visat sig är att det finns någon form av begränsning av epidemins framfart när man har kommit upp till kanske någonstans 20%. Man har pratat om den här burnout-effekten, att varför var det inte fler på Princess Diamond som hade 3700 passagerare och det stannar på, jag tror det var 779 fall, ungefär 20%. De hade gemensam ventilation, de kom inte därifrån och ändå blev det inte fler. Och det där har vi sett i Stockholm, vi har sett det i flera olika sammanhang, att någonstans där ser det ut att lugna ner sig, och jag kan inte se att det är på annat sätt än att vi faktiskt har något skydd i befolkningen som hjälper oss att begränsa virusets smittspridning. Och det gör ju att vi hoppas att inte vi ska komma tillbaka till katastrofsituationen, men vi kan faktiskt göra väldigt mycket för att ta kontroll över den här situationen här och nu. Och det är viktigt att göra det nu när vi ska träffas på arbetsplatser och barnen ska tillbaka till skolan, att göra det här under kontrollerade former. Men då ska jag ställa nästa fråga. Den höga ambitionsnivån har vi nämnt, vad som behöver göras. Nu ska jag läsa ur smittskyddslagen. Kapitel 1, som alltid brukar vara den så att säga viktiga kapitlet i lagstiftning, paragraf 8, så står det så här: varje region ansvarar för att behövliga smittskyddsåtgärder vidtas inom regionens område.
Och nu är inte Sverige federalt som Tyskland, men vi har regioner och vi har kommuner som ansvarar för skolorna. Så vad kan man göra på regional eller kommunal nivå om man inte får igång det här ambitiösa programmet som vi helst vill? Vad kan man göra snabbt om man sitter och är ordförande i en region eller sitter i en kommun? Se till att efter det vill jag fråga vad man gör som rektor. Kapacitet för smittspårning när man har fått tag i en positiv individ. Att ta det på allvar. Smittspårning. Mm. Ja. Och karantän. Ja, munskydd kan man också kräva. Det som är absolut oförlåtligt, alltså, jag menar, vissa av de åtgärderna vi pratar om är ju så att säga kontroversiella, om man till exempel ska hålla skolorna fortsatt stängda eller delvis fortsatt stängda. Det är ju kostsamma åtgärder, det kan påverka barn negativt. Men det är ju, så att där kan man ju diskutera hur, i vilken grad man ska göra det. Men däremot så de här andra åtgärderna vi pratar om, munskydd och de här olika typerna av social distansering i skolan, det finns ju ingen nedsida med det i princip. De tycker jag är oförlåtliga om man inte inför. Det finns ingen anledning att inte göra det. Vi måste åtminstone vidta det som, det är ju det vi inte har gjort i Sverige. Vi har inte vidtagit de åtgärder som är billiga men ändå effektiva. Och vi visste faktiskt inte, Anders, vilken effekt de skulle ha. Man tjafsade om det tidigt, men nu vet vi ju faktiskt det. Och då finns det ju ingen anledning att vara motvallskärring mot alla andra. Nej, och jag menar, utan faktiskt det göra de här billiga sakerna som ser ut att ha bättre effekter än till och med en lockdown. Men det betyder att även regionen, om regeringen och Folkhälsomyndigheten inte rekommenderar eller reagerar, om de är passiva, så kan även en region eller en kommun själv bestämma sig för en rad enkla åtgärder. Skåne har ju varit tidigt ute med det. Yes. Ja, man kan öka distansen i skolorna, man kan ha munskydd. Mm. Förlåt, vad sa du, Cecilia? Skåne har ju varit tidigt ute med det här. De var duktiga på smittspårning, de har haft låga antal smittfall jämfört med andra storstadsregioner. Och nu har det varit på tapeten om man ska införa munskydd på framförallt kollektivtrafik. Jag vet inte om man har diskuterat för skolorna, men att regionsledare där, jag vet inte på vilken nivå, om det är på kommun eller länsnivå, men att just i Skåne ordförande så har man, i regionen, precis, att där diskuterar man nu om man ska göra någonting för att skydda sin befolkning bättre. Och det tycker jag alla regioner ska ta till sig, att det är enkla åtgärder vi faktiskt kan göra nu. Vi har en andra chans. Låt oss hålla det här nere. Låt den här smittan inte ta fart igen. Och sätta klorna i med barn och vuxna som vi inte vet hur deras hälsa kommer att påverkas på sikt. Nästa nivå då är, om ingenting händer på nationell nivå, alltså från regeringen, och den lämnar walkover här i den här frågan, och inte regionerna reagerar speciellt mycket, vad kan man då göra om man är rektor på en skola? Eller vi kan börja med, alltså jag tänkte gå ner på nivå, kommunnivå och sen enskilda rektorer. Och sen avsluta med vad man kan göra som förälder eller som lärare. Så jag skulle vilja ställa den frågan till er allihopa också. Ja, jag tror att här behöver man ha en samordning på kommunal nivå. Och jag har ju haft kontakt med våra barns rektorer och med... i linje upp, och där kan man säga så här att nej, de följer ju direktiven som kommer ifrån Skolverket, och Skolverket följer Folkhälsomyndighetens direktiv, och där har man tyckt att man inte har någon möjlighet att göra på annat sätt. Jag tycker ju att man faktiskt har det, och jag vet att det var en rektor i vårt rektorsområde som tidigt gick ut efter sportloven och sa att de barn som har varit i Italien, där vi då visste att vi kunde ha en risk med att de hade blivit infekterade när de var och åkte skidor på sportlovet, att de uppmanades, de fick stanna hemma och skulle få hjälp med då undervisning under karantänsättning under de där 2 veckorna som var väldigt viktiga. Det var ju många kloka företagsledare som höll vuxna hemma, men barnen skulle till skolan. Och hon gav då möjlighet, den här rektorn, till att barnen skulle kunna få stanna hemma. Men hon fick ju direkt påbackning från högre instans på skolförvaltningen, och så där får inte säga. Så att jag tror att man behöver ha en gemensam diskussion och gå från regionnivå och säga att nej, man bör då ta den här saken till diskussion, att hur kan vi göra för att smittan inte ska komma in på skolor och ta fart framförallt. Därför att det är ju 1 första fall, 10 första fall, och sen så går det snabbt.
Jag tror att även kommunerna kan göra väldigt mycket. Även om inte regionen skulle reagera så kan kommunerna och själv. Den enskilda individen. Jag kommer att skicka mina barn till skolan om 10 dagar. Fullt utrustade med munskydd. Och när man då säger, ja men hur blir det med andra? Ja, jag vet att det finns andra kloka föräldrar som kommer att göra samma sak. Så att jag hoppas att det kan sprida sig. För att om man vänder på den här pannkakan och säger så här, du har inte rätt att gå ut i samhället och utsätta andra för risk. Det här är ju samma sak som man gör inom rattfylleri. Att du dricker inte en flaska vin och sätter i bilen. Och det är inte för om du kör ihjäl dig själv, men du sätter andra i risk att köra ihjäl någon annan. Och det är faktiskt så att om du inte vet att du är smittad, om du inte vet om du är en asymptomatisk superspridare och du träffar på någon stackars gamling som är på affären, ja, de kan faktiskt få en infektion som de inte klarar av. Och det är inte din rätt att gå ut och tycka att jag visste inte om det, men sätter du på dig ett munskydd så har du tagit ansvar för att göra din sak för att begränsa att du smittar någon annan, även om du inte vet att du är sjuk. Jag tänkte, det är verkligen en diskrepans mellan hur vi resonerar om risker i övrigt. Jag menar, vi får inte röka på en uteservering. Nej, får man gå med livsfarligt liv. Nej, men liksom, det, att röka på en uteservering, hälsorisken för de som sitter runt omkring är ju försumbar. Mm. Alltså passiv rökning utomhus. Men det har vi förbjudit. Mm. Men vi får sitta där men så vi uppmanas ju till och med att gå ut och leva som vanligt även om vi har en familjemedlem som är sjuk och sitta på uteserveringen. Vi tar hellre 4 minuters passiv rökning än det här viruset. Ja, med glädje. Ja. Claudia, det är en väldigt, väldigt konstig diskussion eftersom Sverige har varit föregångsland för att just försiktighetsprincipen ska råda. Och så kommer vi in till en situation där vi har ett livsfarligt virus som då är väldigt hög risk för framförallt den äldre befolkningen. Och sen så gör vi inte det vi kan för att faktiskt skydda dem när övriga världen gör så mycket mera av framförallt de här enkla åtgärderna för att inte utsätta sina medmänniskor för risk och smitta. När det gäller övriga världen så kan vi bara göra en lägesuppdatering där när det gäller munskydd. Det finns vissa öar som kvar snart. Claudia nämnde att det finns vissa öar som är helt isolerade som Nya Zeeland och även Grönland. Där har man inga rekommendationer eller krav på munskydd. De behöver inte ha det, för de har ingen samhällsskydd. De behöver inte det, för ingen spridning. Samma med Norge. De har så låg smittspridning så att jag tycker att de är inte i skamvrån att de inte satt på folk med munskydd. Men vi har så hög smittspridning fortfarande i samhället så vi ska stå i skamvrån. Mm. Det är 170 länder som har munskydd. Och de som inte har det är Sverige, det är Somalia, det är Sudan, det är Syrien, det är Jemen, det är Bhutan, det är Burundi. Och sen är det några öar i Mikronesien som inte rekommenderar munskydd. Så vi är snart Norge då, Sverige kontra mundorna. Mm. Kompisar i det där. And it becomes very quickly a new normality. It is, I mean, here in Germany it's not perceived as something, at least by the largest part of the population, as something which is disrupting. So most people actually see it, okay, then it is like this. We want to protect the rest of the population and we do it. Och sen det är en annan, vi pratar om att vi bryter mot den svenska traditionen av säkerhetstänkande, för det är ju snarare så att vi brukar kanske anses lite knäppa för att vi är så väldigt säkerhetsmedvetna i andra sammanhang. Cykelhjälm och ja, alltså man frågar, vad heter han, Eberhardt? David Eberhardt, så har han kritiserat det här många gånger då, att vi fixerade vid att vi inte ska slå oss eller bli sjuka eller så. Det bryter emot. Men det är också så att jag är inte van vid inom medicinen att vi helt ignorerar vad WHO säger eller vad, liksom i det här fallet, den europeiska organisationen, alltså ECDC, smittskyddsorganisationen, att vi fullständigt ignorerar det. Det är vi ju liksom inte vana vid, utan WHO är ju glasklara på att de numera stödjer munskydd där det behövs. De är glasklara på att man ska
testa om man ska smittspåra jättemycket. De menar ju att man ska smittspåra även i lägen som vi var i våras. När det är hopplöst att smittspåra allt så ska man ändå smittspåra så mycket det går. Både för att man ju faktiskt, alla sådana åtgärder man gör minskar ju smittspridning, dämpar den. Även om man inte kan få bort den i det läget. Men dessutom, nu har vi en andra chans. Men vitsen med det, med att smittspåra även när det nästan är hopplöst, det är att man bygger upp kapaciteten för smittspårning. Om man som vi bara ger upp det, då har man ju ingen smittspårningskapacitet när den väl är effektiv i det senare skedet. Det gäller ju precis som alltså att vi ska starta med det här nu. Vi har den här andra chansen som du pratar om, Cecilia, att vi ska börja med det. Alla de där så att säga, rimliga åtgärderna som inte finns någon anledning att avstå ifrån. Det borde vi göra och dra igång. För att det är också det, det är en uppstartsträcka. Vi måste utbilda tillräckligt många som kan syssla med smittspårning och att vi har en tillräcklig provtagningskapacitet. Och vi måste se till att det finns munskydd på marknaden så att det räcker åt alla. Eller något system för att sy upp egna munskydd. Det kan sys på syslöjden i skolan, ja, så alla barn kan få. Ja, jag kan visa några av mina egna hemsida. Ja. Vi har fått en massa tittarfrågor. Och jag tror att många av de här tittarfrågorna är säkert redan besvarade genom det här. Jag tänkte läsa upp några tittarfrågor i alla fall. Vi får ju väldigt bra frågor hela tiden. Det är väldigt många kloka, vettiga människor som ställer väldigt adekvata frågor. Och de är bekymrade, oroade och vill ha svar från Sveriges ledning. Hur ska man förhålla sig till det här? Och vad ska man göra, som sagt, nu när skolan öppnar? Och det är även om man inte får sin specifika tittarfråga besvarad idag, så fortsätt att skicka in, för vi kommer att fortsätta och ta upp de här frågorna. Och skolfrågan kommer att vara återkommande. Det är något som kommer att komma tillbaka. Va? Så vi kommer att ta upp framförallt se vad myndigheterna kommer att säga nu närmaste veckan, eftersom vi faktiskt inte vet. Officiellt så har ju universiteten och gymnasierna varit öppna sedan den 15 juni. Men det finns ju inga besked om de ska börja skolan nästa vecka eller inte. Helt klart är att grundskolan ska köra som vanligt. Men det är ju vad vi vill, att man ska sätta på barnen munskydd och göra de här åtgärderna i skolan som är enkla, men som kommer att skydda de som går där och de som jobbar där. Jag ska ta en tittarfråga här. Här är en fråga från Karina Gustafsson. Och det finns flera andra liknande frågor. Hon undrar, hur ska man se på det om man har ett barn med diabetes? Vi kan säga att barn är riskgrupp överhuvudtaget. Och att barnen i riskgrupp måste vara i skolan. Hur ska man bete sig som förälder? Hur ska man förhålla sig till det här? Vi kan också ta upp, jag tror redan den här besvarad, men Lisa Meyer, hon undrar också om Folkhälsomyndighetens påståenden om att barn inte smittar. Den tror jag redan vi har besvarat. Men barn med som befinner sig i riskgrupp, vad gör man som förälder? Man driver frågan mot skolan att man ska göra de här åtgärderna. Man sätter på det här barnet munskydd och man ska skicka dem till skolan. Och är man väldigt orolig så handlar det ju om den här diskussionen just med lärplikt. Och där är vi ju inte ännu. Så att i dagsläget så ska man ju till skolan enligt lag. Och det blir ju väldigt bekymmersamt för de föräldrar som har barn i riskgrupp och som är oroliga. Nu är inte diabetes typ 1 inte något som har slagit ut som någon stor röd varningssignal vad det gäller de barnen eller vuxna som har typ 1 diabetes, som att de skulle ha högre risk att få svår sjukdom. Men det är en generell grupp av en metabol sjukdomstillstånd som ändå är ett observandum. Så att jag tror att det är ju att man måste ha respekt för att olika människor har olika inställning till det här, och det har säkert att göra med vad de har varit med om och vad deras barn har varit med om, och jag tycker att man ska respektera det. Och det ger en bättre situation för de som är i skolan, därför vi får färre elever om vi har de som är oroliga och kan få stanna hemma, för de kommer inte må bra i skolan och deras föräldrar kommer inte må bra heller. Men kommer man till att man vågar skicka det här barnet till skolan som vår statsmakt tycker att man ska göra, då tycker jag att man ska ha ett munskydd på sig.
Och har man ett FFP2-munskydd, då kan man säga att risken är nog väldigt liten att man blir smittad, om man kan lära det här barnet att använda det på ett riktigt sätt. Och då kan man nog lugna sig ganska mycket. Har du några munskydd som du kan visa upp, Cecilia? Ja, jag får nog gå och leta efter de här. Ja. Ja. Jag tänkte, vi har ju haft klimatstrejker och sånt där tidigare med barn i skolor och så vidare. Det kanske är dags för en coronastrejk. Ja, men framförallt... För att skydda barnen mot passiv rökning. Jag tycker att diskussionen är ju ändå viktig, därför att det beror på om man följer den här diskussionen utomlands eller bara i Sverige. För att om det är bara den information som kommer ifrån svenska myndigheter, då tror man nog att det här är... Ja, Det är så få fall nu och det här är nog över nu. Och jag hör sådana kommentarer på affären och i olika sammanhang, att man inte tror att det här kommer att ta fart och det verkar inte så farligt. Men de som har varit med om någon nära anhörig som har dött, de är ju livrädda för det här. För de har sett hur svårt sjuk någon kan bli och att man kan, att det inte alltid går vägen. Och får man då en situation där man har ett barn som har varit väldigt sjukt, eller man har någon familjemedlem som tillhör riskgrupperna, det är klart att de här är ju jätteoroliga, och det är en helt adekvat situation. Och historiskt så vet man att pandemier brukar inte vara 5 månaders händelser. Utan nej, det, det är ett problem. Ja. Det är som Anders tog upp tidigare, det är ju så att förstås så behöver barnen fortsätta sin skolgång och lära sig saker. Och det här kommer ju dra ut på tiden, framförallt om vi ser till den strategi som vi har i Sverige. Att här kommer vi att sitta med äldregruppen isolerad under lång tid framöver om det här ser ut att gå som vi tror. Så att det är ju bekymmersamt. Där är en hel del av tittarfrågorna som är juridiska, och jag ska bara läsa upp några av dem. De är likartade. Där är ska se vad hon heter här. Milena Kashioff, tror jag. Lisa Meyer, Karin Bergholtz, Maria Thorlund. De ställer alla frågor som har med smittskyddslagen att göra och lagstiftningen. Vad säger lagen om att skolor inte lämnar ut information om bekräftade covid-19-fall på skolan? Det är en konkret fråga. En annan är hur ska barnkonventionen tolkas? Ska skolorna rapportera eller inte rapportera om smittspridning? Där är flera frågor som ligger på samma tema. Där är också några som har skickat in själv bilder liksom på vad smittskyddslagen säger. Det är som Christian Bergqvist som har skrivit det. Och jag kan säga att de normkällor som är aktuella här, det är barnkonventionen som Sverige har skrivit på och smittskyddslagen. Och mänskliga rättigheter. Men jag tänkte bara läsa lite ur barnkonventionen, för det är så här med lagstiftningar. Du kan ha normkällor, du kan ha lagar, internationella konventioner och så vidare. Men i slutändan så är det någon som ska tolka dem. Det är människor, det är jurister, och det är någon som måste lyfta det här och processa om det. Men barnkonventionen säger alltså så här. Punkt 3. Konventionsstaterna åtar sig att tillförsäkra barnet sådant skydd och sådan omvårdnad som behövs för dess välfärd, med hänsyn tagen till de rättigheter och skyldigheter som tillkommer dess föräldrar. Punkt 5 i barnkonventionen säger att konventionsstaterna ska respektera det ansvar och de rättigheter och skyldigheter som tillkommer föräldrar. Och punkt 18 i barnkonventionen säger att föräldrar eller vårdnadshavare har huvudansvaret för barnets uppfostran och utveckling. Dessa ska låta sig vägledas av vad som bedöms
vara barnets bästa. Och jag tänkte läsa några paragrafer ur smittskyddslagen också, det som kan vara intressant att ta upp här. Det är kapitel 1, paragraf 8, det gäller regionen. Varje region ansvarar för att behövliga smittskyddsåtgärder vidtas inom regionens område. Jag tolkar det som att det ger regionen möjlighet att själv bestämma att man ska införa munskydd eller glesare klassrum och så vidare. Kapitel... Men de måste fortfarande följa smittskyddslagen, och där hade vi ju i sådana soffan... Det här är smittskyddslagen. Pittil som är mycket kunnig inom här och som har arbetat som medicinalråd i de här frågorna. Så att, han säger att lagen är glasklar i det här läget av att man kan inte i dagsläget lägga över smittspårningens ansvar på den som är sjuk. Utan det här står den behandlande läkaren, smittskyddsläkaren, för. Mm. Och sen några frågor till här som när det gäller om man ska lämna ut information om det finns covid-19 på skolan eller inte. Kapitel 2 i smittskyddslagen, 3 paragrafen, säger att regionen och under regionen smittskyddsläkaren ska se till att allmänheten har tillgång till den information och de råd som behövs för att var och en ska kunna skydda sig mot smitta. Och det 6 kapitlet, 2 paragrafen, säger att i smittskyddsläkarens uppgifter ingår att se till att allmänheten har tillgång till den information som behövs för att kunna skydda sig mot smittsamma sjukdomar. Det är problematiskt på flera nivåer, och bäst vore ju att juridisk kompetens faktiskt ska se över de här frågorna på ett mer sammantaget sätt, tycker jag. Att, jag har inte kompetens inom juridik för att kunna särskåda de olika lagskrivningarna i det här läget, men det vi har hört ifrån då Skolverkets jurist vad det gäller just information om någon som är sjuk, så får man, så får man ge information om att det är någon på skolan som är sjuk, men man har ingen skyldighet att göra det. Så att här kommer skolorna och ställa sig olika till det här, och den skola som, eller två av de skolor som jag har barn på, så har man gjort först på ett sätt och sen ändrat sig och sagt att man inte kommer att delge att det är någon på skolan i någon klass. Men enligt smittskyddslagen står det alltså att man ska få tillgång till den informationen, så någon borde egentligen processa om det här. Ja, Skolverkets jurist har tydligen då, det har jag sett ett mejl på, att man är inte skyldig att göra det, så att den informationen som du ger nu motstrider ju det, och som jag säger att jag kan inte lagskrivning på det här, utan jag skulle vilja att någon jurist faktiskt skulle titta på de här frågorna och faktiskt säga. Min poäng är att du måste föra sin process, va? Så vitt jag kan tolka den text du just läste, jag är ju absolut inte juridisk kunnig, så att jag går bara på det du just sa, men det lämnar ju ändå, den texten lämnar ju utrymme för tolkning. Man kan ju säga att man inte behöver den informationen därför att rektorn ser till att minska smittspridningen med andra åtgärder. Ja, fast om det står i lagen på det där sättet, då har man ju rätt att få veta det. Och så har man ju jag tolkade det inte så, utan jag tolkade att det stod att man har rätt till den information som krävs för att inte smittas. Och då kan man ju tolka det som att skolan tar på sig ansvaret för att det här fallet inte sprider vidare. Men det här borde prövas i en process. Det är precis det jag tänker. Alltså att alla såna här, och framförallt så måste man ju liksom tänka efter, vad vill vi? Vilka åtgärder vill vi kunna vidta? Och så måste man se till att ändra de lagar som behöver ändras. Och då måste man ju sätta sig ner med jurister och gå igenom det. För det är ju snårigt. Så det kan ju finnas lagar som talar emot och sådär. Jag tror att det här behöver lyftas. Alltså, det räcker inte att det sitter en enskild jurist på Skolverket och säger att vi tolkar det så här. Va? Utan det måste någon behöver driva de här frågorna och lyfta de här. För vi har de här normkällorna och vi tolkar det på olika sätt. Och jurister och olika domstolar kan tolka det på olika sätt. Alltså, det behöver prövas, tror jag. Problemet är att den vanliga vägen för att pröva det är ju via domstolarna och i sista hand högsta domstolen som får vara... Ja, nu vet jag inte om det handlar innan
Det hamnar väl inom, vad heter det, länsrätten och sånt. Ja, för högsta förvaltningsdomstolen. Men de processerna tar ju jättelång tid. Så här behöver man ju, vilket vi inte riktigt har tid för just nu. Nej, så därför behöver man ju tillsätta någon slags juristkommission eller men, så, från regeringens sida för att gå igenom det och se över vilka möjligheter man har nu. Och jag menar, vi hade ju en sån process på gång i våras. När man tittade på vilka juridiska möjligheter man hade för att göra en total lockdown och så. Men jag vet inte riktigt hur långt man kom där. Det var ju till att börja med ett problem med skolan. Så där fick man ju gå in snabbt och göra ändringar. Därför att man skulle kunna göra en skolstängning om det så blev. Man ansåg att det var nödvändigt. Nu valde man ju en annan väg i Sverige. Men jag vet att Finland till exempel gjorde en sån här genomlysning av alla sina lagar för, jag tror att det är 5 år sedan. Och gick igenom, som sagt, vad gör man i en sån här situation? Och här har det ju blivit uppenbart att ja, vi har inte sett faran kunna lura runt hörnet. Och det här är möjligt att det här är bara genrepet inför någon annan pandemi som kanske skulle kunna vara så farlig som vi trodde att den här var från början. Och det betyder ju att vi behöver ju ta det här till oss, och vi har ju fått se från andra kommissioner som har gått igenom hur gick det med den stora skogsbranden till exempel, och hur är det beredskapen i samhället för att ta hand om krissituationer, och där är vi ju inte jätteduktiga, kan man säga, och vi verkar inte lära oss av våra misstag där heller, så det här blir ju oerhört viktigt. Jag menar, vad gjorde vi med våra beredskapslager? Vi hade inte skyddsutrustning tillgänglig, men i Finland där kunde man bara ta nyckeln och låsa upp de här förråden och använda dem. Och här stod vi liksom och kunde varken få upp kapacitet att få skyddsutrustning in i sjukvården och på äldreboenden, och vi fick inte upp testkapaciteten därför att man var inte förberedd, trots att man hade sett det här komma under då januari, februari. Så i mars så stod man ju och var helt oförberedd. Och även nu så fortsätter man att ha inte riktigt förberett. Nej, man har i alla fall den hållningen att man inte ska vara på den aggressiva sidan, utan att man ser att det är som Tegnell har kommenterat i media, att nej, han anser inte att munskydden är viktiga nu, utan ja, det skulle ju vara kanske utvärderas igen då om smittspridningen tar fart i skolorna. Och då tänker jag så här, varför vänta på det när det med största sannolikhet kommer att bli så att nu har vi ju chansen att undvika det. Varför gör vi inte det? Jag förstår inte det. Lågaffektiv pandemihantering. Ja, det kan man ju lugnt säga. Men för grejen är ju den att vi, ingen av oss här påstår ju att vi vet att det kommer att bli en explosion av fall i höst. Explosion? Det har gått upp 30% sista veckan bara. Ja, men vad jag menar är att ingen av oss säger ju att vi vet att det kommer att bli en mycket allvarlig situation i höst. Vi vet inte det, men vill vi inte ta höjd för att förebygga det så att vi kan känna oss säkrare på att det inte sker. Det är ju lite grann det vi pratar om. Liksom. Strategi på sikt, för vad ska vi göra med vår äldre befolkning? Det är 1,5 miljon plus människor som sitter isolerade idag, och de mår väldigt dåligt av det också. Mm. Och det är på obestämd framtid. Vi vet faktiskt inte hur vi ska kunna få dem ur isoleringen på annat sätt än att vi får ner samhällssmittan på det sätt som man har gjort till exempel i Norge. Och det vi kommer tillbaka till hela tiden, det är försiktighetsprincipen. Varför ska man ha, en hjälm, cykelhjälm på sina barn? Varför ska man, det sitter en brandvarnare här uppe i mitt tak, varför ska jag ha den försiktighetsprincipen? Går man i skogen och hittar svampar så äter man inte dem om man inte vet att de är... Nej, du sätter dig inte i bil om du har druckit vin. Så är det bara. Nej. Vi hinner inte med... När man har någon familjemedlem som ligger och sjuk utan munskydd. Ja. Vi hinner inte flera tittarfrågor den här gången. Men fortsätt skicka in tittarfrågor, för vi kommer att ta upp dem. Vi kanske hinner dem på nästa söndag. Va? Men innan vi avslutar den här söndagssoffan så tänkte jag... Är det munskydden? Jag måste hämta dem. jag hämtar. Ja. Jag går och kollar om inte jag har ett munskydd här. Jag gör det, så får ni sätta på. Jag gör det, så får ni visa. Ja. You can make so nice ones. That's a good one. Yeah, that's a good one. And I think that it's a good thing. Claudia, can you hear me? So, and I think in schools. This is my African print. It's also nice. Yeah. Yeah, and I think in schools you could probably play a lot with the kids that they could do
you know, have different themes if they want with face masks and so on. They can make them themselves. Even they can draw something on it. You can have different themes. Yeah. Endless fantasy, and maybe you don't need them in the classroom, maybe only outside the classroom, so you can play around, but you can only play around and learn if you also test and if you know why the virus is and who gets infected. So in Germany there's a fantastic everyday learning, yeah. And that makes actually the individual really being able to participate. So now Drosten was saying, okay, first we have been leading the advice. Now the community has to lead the advice. We have to learn every day. Okay. So co-design. Oh, wow. You have a way cooler one. But fortunately, som tur är så brukar jag anse mig själv att jag tillhör de 80% av befolkningen som ser bättre ut med munskydd än utan. Så, Claudia däremot. Mm. Det här med barn och munskydd. Det finns ju munskydd som ser jättekola ut. Så. And the thing is, if you go into American CDC, så man går in på amerikanska CDC, alltså smittskyddsmyndigheten, på deras hemsida, så har de länkar till ett antal YouTube-filmer om hur man kan, så att säga, sy, alltså recept på hur man syr munskydd. Hade du något exempel på det, Anders? Ja. Har du gjort något hemtill? Ja, alltså det här munskyddet har min sambo sytt. Jag har gjort tappra försök. Jag tror att jag skulle klara av det nu. Men alltså, det är en mycket enkel modell. Den här är i två lager bomullstyg, men optimalt så ska man ha några lager till, plus att man kanske ska ha ett lager av något annat tyg, som flanell eller så. Flanell och bomull är bra. Siden har man också pratat om. Och det finns fler. Det är ju jättefint. Och grejen är att det här har vi också sytt in en liten piprensartråd eller någon annan metalltråd, som så att man får den här passformen kring näsan. Det är ju viktigt att det sitter bra och inte läcker så mycket. Och sen är bonusstyget lite så stretchigt. Man får inte spänna ut det för mycket, för det blir otätt mellan maskerna. Men det är väldigt farligt. När jag andas, jag tror att när jag sätter en näskan här, så kan man till och med se att det blir ett undertryck som suger in munskyddet. Jag kan säga, spanska sjukan började också. Det var ingen som hade munskydd i början, men det slutade med att alla hade munskydd. Nu har vi alla ett varsitt munskydd. Jag har ett sånt här enkelt. Jag har ingen aning om hur jag ska sätta på det, så jag frågar alltså läkare Cecilia. Ja, helst inte på huvudet. Nej. Då kan vi säga att vi vill ju, precis som Anders har satt på sig där, att både näsan och munnen ska vara inne i det där. De här munskydden som vi använder i sjukvården, det är precis som Anders sa, en liten piprensare eller en liten metallgrej här då, som man kan böja. Och den ska ju förstås sitta högst upp. En del sätter den under hakan, och det är inte riktigt meningen, utan det är att den ska komma över näsan så att man kan trycka till den där. Och sen så sätter man helt enkelt den här och knyter dem bakpå, om man har en sån här. Och du har en enklare som är bara runt öronen. Och sen sätter man fast den här så här. Men det är inte alla som gör det. Så vi har ju sett exempel på när man har munskyddet så där. Och det kanske inte är så listigt, för då andas man ju genom näsan, utan den ska ju täcka både näsa och mun. Ska man trycka och den här metallpipan, den kan man trycka åt liksom runt näsan så att den, ja, stoppar. Precis. Och som Anders säger, till och med de man tillverkar själv, så kan man ju enkelt göra det med en piprensare. Och den här typen av munskydd, där har man ju beräknat att man förmodligen får ner smittan 50% om jag skulle vara smittbärare till en annan. Och säga, ja, det räcker kanske inte. Och det kan åka luft ut och hitan och ditan. Men om du som är mottagare av mitt virus som kommer ut genom den här, som bromsas med 50%, också har den, så säger man att då skyddas du kanske till 30%. Och när man båda två har det här, så har man räknat på att det är 90% ett skydd som man kommer upp till om båda använder det. Sen använder vi lite mer sofistikerade typ av munskydd inom intensivvården, till exempel FFP2, FFP3 skydd. N95 masker, de ser ut så här till exempel. Och här finns det både de som har en ventil och inte har en ventil.
de som har en ventil, ja, de ger ju mindre skydd till den som är mottagaren av det som jag andas ut. Och de är kanske inte helt lämpliga då om vi vill skydda våra medmänniskor. Men de är ett väldigt bra skydd för det här barnet i riskgruppen, om man tänker sig så. Att man har ett FFP2 eller ett FFP3 munskydd. Och då är man nog väldigt väl skyddad om man samtidigt håller så mycket avstånd som man kan i en undervisningssituation. Så att, kombinerat. Det här kommer man väldigt långt med. Sen är det ju många som säger, nu är vi i vårat fjällhus här på sommaren uppe i Åre. Så då gick jag genast ner och hämtade bara de här buffarna. Och det här är ju väldigt många som har såna. Och det är många som använder dem också. De kan du också använda som munskydd. På det viset. Så att det är enkla saker. Claudia, du har ett där. Ja. Så. Handlat på något spännande ställe eller skit själv. Well, this is a man in our road where we are living who has some women group now. They are making them, so it is also double, and you can even put something in if you're in a really high risk situation. So, and you wash them regularly. En del vill gärna att ens tandläkare har munskydd på sig, eller det finns till och med de som tar på sig en liten sjal eller någonting om de åker långa bussresor och luften blir lite mindre frisk, va? Så filtrerar det så att de gör och någonting. Alla de här lägen gäller det. Och sen kan man ju tänka sig så här att om man ska vara väldigt noggrann och man är i en miljö där det här viruset då sitter på den här masken, då kan man ju också tänka på saker som Claudia säger, man kan tvätta de där vanliga munskydden, men det här kanske man inte ska ta av på det här sättet, utan man drar av de här, ta bort det och så tvättar man sina händer. Man tvättar och spritar händerna när man har hanterat det här munskyddet. Så det är ju också en annan sak vad det gäller skolorna, att man ska se till att det finns tillräckligt mycket med handsprit i skolorna för att barnen ska kunna ofta sprita händerna i varje klassrum och på alla ställen man tvättar händerna och ute i korridorer. Mm. En sak till när det gäller munskyddet. De här enkla, de funkar ju en gång. Men du hade en FFP2 eller P3. Ja. Mm. De går att desinficera. Om man har dem i ugnen i 70 grader under 30 minuter så blir de steriliseras. Man kan inte tvätta dem däremot. Nej, de här kan man inte tvätta, men man kan desinficera dem som man säger. Och jag har inte sett någon studie då på, kan man göra det och kan man sprita utsidan på de här. Men jag tänker mig att de här kan man i alla fall använda ett antal gånger. Den här typen av gummimasker, jag har en som, jag hittade inte den nu här, som man ser att många har använt på intensivvården. De är lättare att andas igenom. Där behöver man inte byta det här filtret så ofta. Det finns ett förfilter och ett annat filter som sitter och de är många som tycker inom sjukvården framförallt att det är jobbigt att jobba med de här under en lång tid utan att de här gummimaskerna som har ett filter som sitter fram på. Men då ser man ju verkligen ut som man är ute i gas. Claudia, you had a few different ones. Can you show them? Can you show the... Yeah, so this has also a metal sink in. Mm-hmm. Very nice. I have to fix this. It's also a nice one. Och allt hjälper. Det behöver inte vara perfekt. Det var därför jag visade en sån här som var buffad. Det är tyg som ska sättas framför ansiktet. Allt är av någon form av barriär. Ja. Mm. Men sen är det klart att om man syr ett enligt konstens regler så blir det bättre. Så att, men har man inget sånt ordentligt typ munskydd är det mycket bättre att man sätter på sig någonting annat. Ja, man ska ha det på ordentligt. Och sen kan man också säga att du visade ju förtjänstfullt hur man sätter på sig ett munskydd. Men sen sägs det också att det är så våldsamt svårt att ta av sitt munskydd. Men alltså, om man nu är rädd för att man har massa virus på utsidan att ta den här masken från någon annan. Så vilket för övrigt är rätt osannolikt. Men om man nu skulle ha det så handlar det bara om att inte ta där. Utan man bara, nu har jag de här lurarna i. Men att man bara tar i de här... Om man tvättar händerna innan, för då för man inte nytt virus upp. Och man tvättar händerna efteråt. Ja. Jag tror att... håller man bara i de här. Och så kan man lägga det exempelvis i en plastpåse. Eller två plastpåser om man verkligen vill vara på den säkra sidan. Och de här enkla munskydden kan man ju tvätta med... Tror vi rekommenderar att man tvättar dem med
tvålösning eller disknäddeslösning, låter de ligga i den. Och att man sen också, om man vill på extra på den säkra sidan, så kan man sänka ner dem i kokande vatten. Jag tror att till och med svenskar klarar av det här. Jag är övertygad om att svensken klarar det. Det är inte väldigt tekniskt svårt, men nu har vi i alla fall fått en instruktion här också. Det här var dagens söndagssoffa. Och ni som har tittat vill jag tacka och fortsätt skicka in frågor. Även om skolan, för vi kommer att återkomma till det temat flera gånger här. Och så får jag tacka Claudia, Cecilia, Anders. Tack så mycket. Och sätt på munskydd. Det är så enkelt. Alla. Hjärt. Vi hjälps åt. Tack. Tack. Hej. Tack. Hej. Thank you.